Katrin Stjernfeldt Jammeh, vad säger du om dagens manifestation? Så här, jag tvekar inte en sekund att delta när jag fick inbjudan. Jag tycker att det är otroligt viktigt att vi visar gemensamt på alla nivåer att man i området här går samman, men också att vi som företrädare för kommunen, att polisen här visar att vi kommer aldrig att acceptera att det finns en liten klick som utsätter grannar och medmänniskor för fara. Jag pratade runt lite och försökte få folk som skulle ställa upp och stå framför kameran, men många är rädda, säger rakt ut. Jag är rädd för att synas i media och jag är rädd för vad som skulle hända med det. Vad säger du om det? Det är naturligtvis helt bedrövligt att man känner den rädslan. Samtidigt så kan jag förstå och respektera att man i ett läge som den som är precis just de här dagarna, att man känner en otrygghet. Vi har haft ett möte med polisen idag där polisen säger att de idag har lättare ändå att nå folk på olika håll i Malmö som pratar med dem och som delar med sig av vad de ser och hör och på ett sätt så att man faktiskt skapar en bättre trygghet, och de ser en förändring och det är välkommet. Men sen att man i dagsläget inte väljer att kliva fram när man är i de här dagarna där det känns kanske extra otryggt. Jag har full respekt och förståelse, men jag tycker att det är bedrövligt att man ska behöva känna sig. Det har ju varit en ökande spiral nu av våld och hur känner ni inför det? Vad gör ni? Mötet idag som vi hade med polisen hade jag två ingångar. Ett, att faktiskt fråga öppet och rakt. Finns det någonting som kommunens verksamheter kan göra för att underlätta polisarbetet så att man faktiskt griper och lagför de som utsätter medmänniskorna för den här faran och otryggheten. Den andra är om Malmöpolisen ser att vi behöver ligga på och driva på politiskt gentemot myndigheten nationellt eller mot politiska beslutsfattare för att säga att man får långsiktiga förutsättningar att jobba uthålligt, bygga upp ett förtroende, ha en dialog och finnas på plats, inte bara när det händer utan faktiskt på flera håll i stan när man ser att behovet finns. Och det behöver vi fortsätta driva. Tillgången till vapen är en sån fråga som polisen ofta lyfter fram. Vi är en storstad i närheten till Köpenhamn och kontinenten. Vi är lite extra utsatta där. Och tillgången till vapen gör att till synes små incidenter kan göra att man tar till vapen som man kanske inte hade gjort om vapentillgången hade varit annorlunda. Men det är det långsiktiga, men det kortsiktiga nu, om det sker fler dagar i natt och imorgon, hur ska Malmöborna känna sig trygga nästa vecka? Alltså det enda som jag ser måste till nu, det är att polisen ser till att gripa och också lagföra de som har utsatt sina grannar och medmänniskor för det här. För det är vad som krävs för att man ska känna trygghet här och nu. Sen krävs också en uthållighet att man ser till att jobba långsiktigt och gör det i dialog och ta vara på det engagemanget som finns i området här. Vad det gäller att hålla fritidsgårdar öppna och ha mötesplatser för unga, så är det någonting ni kommer satsa extra på i sommar? Vi gör alltid egentligen avvägningar som vad som behövs, men det jag uppfattar här och på andra håll att man är egentligen ganska trött på projekt och tillfälliga insatser. Det är också det polisen lyfter fram. Det är inte tillfälligt här och nu vi behöver göra, utan det är långsiktigt uthålligt och vi behöver se till att det finns bra mötesplatser och bra verksamhet för unga och att det finns en dialog där stadsdelen faktiskt spelar stor roll för området och tryggheten här. Så att det krävs långsiktighet även där. Nu så är manifestationen avslutad. Vad går du härifrån med för typ av känsla? Jag är glad att så pass många kom och gemensamt faktiskt ger uttryck för att de ser att vi behöver hjälpas åt. Att man också står upp och kräver sin rätt. Och jag hoppas att man känner att vi faktiskt ser och har respekt för den känslan av otrygghet som finns här och nu. Men att också samhället samlar ihop sig och visar att det här är inte acceptabelt. Vi måste hjälpas åt till det här. Tack så mycket, Katrin. Tack.